Hej allihopa och välkomna till en ny video. Det är äntligen höst och då är det dags för busvideor. Brun utav sol med andra ord. Och som ni ser på titeln så ska jag testa då Sunny Stories. Men först så tänker jag bara sätta mitt hår i en kurv. Som ni vet, jag har inte visat det på YouTube, men jag gör ju den här Heatless Curls hela tiden. Jag gjorde det även i natt. Så det är lite kvar. Men jag har också tränat och duschat. Och gud vilken bra paddelborste. Från Denman. För grejen är, idag så ska jag åka till Nyköping tillsammans med min kompis Bea. Och vi ska kolla på JLC livepodd. Alltså det ska bli så roligt. Så det är det. Och det är klockan. Vi åker klockan 4. Så innan dess så ska jag då hinna bli brun och hinna få lockigt hår. Men det ska nog gå bra. Så det är lite agenda för idag. Vi ska gå och blöta den här lite. För det är så jag alltid gör. Jag blöter håret innan jag applicerar. Så att det är lite halvfuktigt. Och sen har jag då en mittbena. Och så sektionerar jag håret. Och det här är då från märket Eternal Muse. Och många bara, men alltså det finns på Normal, det finns på Wish och allt sånt där. Och jag bara, finns Wish längre? Men tydligen. Men jag kan inte garantera att det blir lika bra som det här märket. Som är då brittiskt. Jag känner typ att jag vill bli återförsäljare för de här i Sverige. Men ja, så jag tar olika slingor, rör runt. Och så bara håller jag liksom här bak. Och sen så tar jag liksom slingan och även plockar på nytt och runt. Så när man beställer därifrån så, jag tror den här kostar typ 300 kronor. Sen blir det också typ en tull på 200 kronor. Men det är värt det, jag kommer aldrig använda värme igen. Så, och sen så bara fäster den inte så noga, men bara så att den inte rullar ut sig. Så. Och sen andra sidan, så bara. Det är så jäkla lätt. Alltså jag älskar den här så mycket. För jag tycker att det, jag orkar inte fixa håret. När jag har fixat sminket i så här 40 minuter typ. Och så ska man också fixa håret och sen fixa kläder. Alltså man hinner inte med. Och då sparar man så mycket tid. Ja, nu låter jag ju sponsrad här, men det är jag verkligen inte. It's so good. Och det är nu man snurrar dem lite så att det blir spänt. Och så märker man, okej, okay, håret är inrullat. Men det här. Jag har inte blivit perfektion än. Eller jag har inte, det har jag inte blivit. Du ser, det lite löst här. Men ja, och det är så. Och så tar man lite saltvattenspray. Det här är från Ref. Och här så sprayar man. Nu kan inte jag garantera att det blir så bra, men att jag inte är så bra. Jag brukar nog inte ha så här långt. Men det kommer nog bli någonting. Så, och då var håret klart. Och nu ska vi gå igenom. Vi sitter ner sen. Så ska vi gå igenom den här påsen. Jag borde ha en telefon så jag kan googla samtidigt. Jag tar bara det liksom första som kommer upp här. Det är mitt Dual Velvet Body Mitt. Oj. Den här känns svinbra och jag älskar att det inte är någon tumme. Faktiskt. Så den lär jag använda. Alltså den är så gullig, det ser ut som en liten hund tänkte jag säga, det är verkligen. Men då är det här för ansiktet, en liten, vadå, för två fingrar? Ja, en till. Oj. Ja men det här har jag inte sett någon annan göra. Wow. Okej, vi har lite mer sådana saker, vi har en annan. Alltså de har verkligen tyckt att allt de har. Så ser det så två olika. Och sen så har de en exfoliating body mist. Alltså i duschen när man ska skrubba bort det här. Så bra.
Och sen har vi en Kabuki Blending Brush. Alltså de har gått all in på deras segment. Så det här är då Kix egna bruna solmärke. Helt enkelt. Very nice. Förmodligen inte det ansiktet. Men vi får se hur jag använder den här. Vi tar tuberna först. Vi har Overnight Body Lotion. Creates an intense and luminous long lasting tan, medium and dark. Så light to medium, medium and dark, medium to dark. Jag älskar sån här, okej, doft. Det här är ju perfekt när man inte orkar mossa sig, för liksom det orkar man inte. Jag sover ju typ, den enda jag sover i som är en mousse är Kajas. Och den fungerar svinbra till det. Så den här kommer vi ju inte hinna nu. Jag tänker någon super ultra speed brunt av sol nu i och med att jag snart ska åka iväg. Kanske få duscha på hotellet och stinka på tåget typ. Sen så har vi en Illuminating Body Lotion. Jaha. Så den här är mer, den andra är Overnight, gjord för Overnight. Och den här är någon som har, inte har Overnight tydligen. A shimmering body tanning lotion that melts into the skin and delivers a natural and buildable sun-kissed tan. The weightless formula highlights your natural toner, prolongs a glowing complexion. Okej. Okay. Får se vad skillnaden är på dem. Också inget jag kommer testa idag. Så, okej, vi har Hydra Face Mist. This ultra fine and transparent tanning mist creates a subtle, natural looking luminous tan designed specifically for an easy to apply, quick drying and streak free tanning experience. Den kanske jag hinner sätta på mig. Vi lägger den på kanske sidan. Sen så har vi en tinted day cream. Alltså de var så mycket. Det här släpptes ju typ våren, så jag är lite efter. Men jag har ju inte busat mig under sommaren, för då har jag varit ens natural tan. Så det här blir min första bruna solning för den här säsongen. A tinted day cream gradual tan. A lightweight tinted day cream creates a subtle natural looking luminous tan. Ja. Apply a thin inner layer. Jag får börja testa det här. Det är ju så mycket. Okej. Okay. Men alltså. Sen har vi glow face drops. Det här är sinnessjukt. Customizable with your favorite moisturizer or serum to deliver a long lasting healthy luminous tan. Powered with an intense tanning complex. Så glow face drops. Och sen så har vi hydra face drops. Vad är skillnaden på de här? Förpackningen är lite annorlunda. Ja, den här är mer återfuktande och den här kanske mer matt. Fast den är ändå glow. Så det måste vara någonting med ingredienserna. Hyaluronik. Den har inte hyaluronik. Den här kanske har glitter i sig eller något. Det är så kul. Okej, vi jobbar vidare. Vi har en Hydra Body Toner. What? Lightweight body toner that quickly absorbs onto the skin delivers a buildable sun-kissed complexion. Apply an even layer to clean, exfoliate and dry skin, massaging circular motions with our self-tan mitt or hands. Leave hands and feet unlaced. Sleeping lightly over a smooth finish. Jag bara sweeping. Alltså vilken ska jag använda? Jag vill bara att det ska stå ultra speed. Alla luktar typ likadant. Luktar lite bus men ändå inte äckligt. Åh gud. Instant body mousse. Här har vi någonting. This tinted body mousse is powered with an intense tanning complex that instantly develops into a long-lasting healthy luminous tan. Easy to apply. Apply an even layer to skin, exfoliate and dry skin in circular motion. Leave hands and feet. Remember to wash your hands. Upon first application, you will start to see visible results after 2 hours. Wait an additional 2 more hours for deeper effect, wash off when you have reached the desired result. Så då vill jag ha den här på taget. Men det blir ju intressant tycker jag.
Och sen så har vi de sista produkterna. Så här har tagit så lång tid. 3 stycken overnight body mousse. Så då har vi light tan, vi har medium tan och så har vi dark tan. Ja, det är så samma sak på det här liksom. Så det här får vi spara till en annan gång. Jesus Christ. Så, instant body mousse är ju den jag kommer köra på. Jag tyckte ju att den här mitten kändes gulligast. Ja, klockan är 11:20 och jag behöver åka typ 4:15. Så då måste jag ju lägga på ett nytt layer om 2 timmar, klockan 2. Gud, det är så länge sedan jag gjorde det här, jag kan ju tappa snitsen liksom. 4 pumpar. Vad ska jag ens börja med? Benen börjar jag med. Följ den på min stol och gav ett märke. Ja. Då kör vi då. Oh. Det känns väldigt återfuktande. Väldigt härlig. Så otroligt lätt. Bra doft. Verkligen chihuahua bajsbrun. Nej men jag älskar. Jag tror att det var Ida Vargis. Som var lite torrare. Så det var svårt att få jämnt. Eller så här, man behövde fylla på med ny. För att kunna smörja in den delen på kroppen. Wow. Jättenöjd. Lite jobbigt med den. När man ska hålla på och byta hand som jag gör. Men alltså. Den känns svinbra. Alltså så lätt att jobba med. På ett sätt, jag saknar att busa mig. För det är sån jäkla känsla. Gud, kommer det igenom här? Det är sån känsla bara att veta att man kommer känna sig lite snyggare när man är tänd. Vilket är hemskt. Men det bara är så. För förra årets vinnare, eller den som jag blev mest imponerad av, var ju Kajas. Så jag hoppas de släpper något mer, kanske till ansiktet. Det hade varit kul. Men den här, jag älskar den här. Så vi ses när jag är klar. Då är klockan 11:47. Så vi ses igen 13:47. Så får vi se hur det här ser ut då. Alltså ja, det är lite kallt nu. Men nu är klockan i alla fall 20:01. Hallå. 20:02. Så det är dags att lägga på andra. Men ja, man har ju blivit brunare. Absolut. Och den är lite kladdig. Ni ser att det har blivit lite märken här. Vi satte också på den typ direkt. Och jag tänker att vi testar den andra. Som jag tror att jag kommer föredra mer. Nu regnar det. Ja, så vi ses när jag smör på nästa. Okej, och där smör jag in andra lagret. Nu är man väldigt brun och det känns väldigt nice. Grejen är, jag ska åka jag ska åka om en timme, en och en halv timme ska gå till tvären. Det borde ju räcka. Att det här, sitta på i en och en halv timme och sen duscha. För jag orkar inte sitta. För det regnar också nu. Och det finns en risk att det regnar på vägen dit. Och jag vill inte förstöra busen av regn eller något. Så vi duschar av det om en och en halv timme. Eller oj, vad sent. Om en timme. Ja. Då har jag sminkat mig. Och det där blir lite reklam för min ögonsynspalett. För det är såklart den jag har använt annars. Så det är den här paletten som finns hos Lykos. Om ni har rabattkod på Lykos kan ni handla det här med lite rabatt. Ja, nej men för att få en liten hint utav lila så bara ja, jobbar svagt med den. Alltså jag kan knappt i huvudet. Så, vi ska duscha av det här. Man ser ju ingenting med den här toppen liksom. Eller toppen. Så. Very nice tan. Så undrar hur mycket som försvinner. Ja, vi ses efter duschen. Jag vet inte riktigt om jag är brunare. Men det här är väl något som kommer bli brunare under kvällen. Antar jag. För jag var väl rätt brun innan också. Eller var jag inte det? Jag tror typ det. Ja, jag duschade med den här så det här är blött. Så nu kommer jag vara väldigt konstig och föna lite här.
så att det inte är blött på håret. Ja, det ska jag göra. Men så här ser det ut nu. Ja, nu ska vi se det här också. Man får tycka att jag har i 2 timmar och inte hela natten. Alltså om det här regnar och förstör. Om det här regnar. Om det regnar och förstör det här. I will not be happy. Men ja, vi ses i Nyköping. Så, gud vad du är fin i håret. Ja, tack, tack, tack. Verkligen så här. Så här har du gjort ditt hår sedan du var 15. Ja, eller hur? Fint. Ja, det är ändå standard. Ja. Det går så himla snabbt och enkelt för mig. Inte heatless curls. Nej. Nej. Men väldigt, väldigt fint. Jag har inte tiden, känner jag. Eller så här, jag har inte orken att locka håret själv. Men alltså, ditt hår fastnar ju när du gör dem där. Alltså, mitt hår skulle typ inte fastna. För att det är för lent. Ja, men och typ långt spray. Känns det som. Ja, ja. Om jag sprider kanske. Mm. Ja, vi sa precis, jag luktade på min arm. Mm. Att det luktade väldigt mycket. Men du sa ändå, oj, jag trodde det var parfymen som luktade. Ja, jag trodde det var Johannas parfym. Mm. Nej, men jag känner också att det är gott, men alltså, svettigt, du skulle typ inte kunna ha parfym. Alltså, du skulle bli jag har ju parfym. Har du? Någonstans. Ja, på den mig. Luktar inte så mycket. Nej. Eller så är det den som luktar jättemycket, alltså busen. Ja. Ja, ja, men så måste det vara. Ja. Det är ingen idé att ha parfym i alla fall. Nej, men också jag bara känner att jag svettas i den här. Och det är också för att jag sitter med den här i knät. Och det gör ju väl också att det utsöndrar mer lukt när man svettas. Eller? Ja, säkert. Ja, jag tror det. Det brukar bli så. Men nu åker vi snart. I alla fall. Ja. Då är det söndag. Och jag satt ju på det här fredag dag. Och så här ser det ut. Jag tycker väl att det, jag känner mig lite brunare. Men det satt ju inte på jättelänge. Men det kändes liksom inte kladdigt. Det luktade dock hela dagen efter. Samma dag när jag hade satt på det och dagen efter luktade det på huden. Bus. Men jag tänker att ikväll så ska jag köra overnight. Alltså overnight body mousse dark tan. Så jag tänker att vi ses igen ikväll när jag ska sätta på det här. Och så ska vi köra någon ansiktsbus också. Då ska det bli andra delen av den här videon. Ja, nu ska jag testa då, eller jag har redan testat overnight tanen. Men nu ska jag göra det igen. Och jag kan säga så här. Den här är så lik Kajas vanliga bruna sol så att det är sinnessjukt. Och det är så himla bra. Men ja, jag skulle bara ta bort mitt smink. Och sen ska väl jag kleta på den här bruna solen. Fast i tjej, jag lär ju göra det sista jag gör. Ja, jag ska sätta i den här saken i håret. Och sätta på den här busen. Vi får se. Ja, vi ses snart. Så, jag kör det här håret sen. Vi kör handsken. Och sen så den här då Sunny Source Overnight Body Mousse Dark Tan. Och det är nu ni får se att den är vit. Vilket Kajas är också. Men just det, alltså den där Instant Mousse från förra gången, den höll alltså typ en och en halv vecka. Alltså sinnessjukt hur bra den var. Alltså den här doften är väldigt, väldigt god. Men också, jag körde 2 lager, vilket jag aldrig brukar göra. Det gjorde jag ju med den där andra Instant Tan. Men alltså så lätt att smörja in. Jag kommer ihåg att den här hade superfin färg. Men jag sover då med pyjamas. Ser så otroligt tragisk ut. Den här pyjamasen. Men det är också den som just därför kan användas till bus. Alltså, jag vet.
Jag vet. Jag kommer inte bjuda hem någon kille liksom i den här liksom. Vi ska köra lite Hydra Face Mist. Men jag gillar inte att ha bruna sol i ansiktet, i hela ansiktet. Jag vill bara ha det i ytterkanten. Så det vill jag göra. Jag tar en borste. Det blir lite mix. Använder bara ett bus. Och sen ombuslig. Sprayar. Och applicerar i ytterkanten. Jag kollade liksom på sista avsnittet om gåsmamma samtidigt som jag är ny med busen. Det känns som att jag inte riktigt tänkte jättenoga. Nu går jag över hela avsnittet. Då har jag inte mycket kvar. Det känns inte som att jag tänkte jättenoga när jag smörjde ner, så jag är så rädd att det kan bli fläckigt. Jag borde ju nästan kunna göra bus i sömnen. Efter alla dessa år, eller? Okej, vi ses imorgon sintidigt. Jag ska gå och köra diskodans imorgon. Därför vill jag ha brun. Ja, diskodans. Så. Ja, säg en, nämn en tröttare person än den du ser här. Alltså, hjälp och så bara, ja, ja. Och sen precis då innan jag ska lämna för otroliga diskodansen så var den helt näck liksom, så bra. Jag tror att det var, ja, jag tror att de här trosorna sen blev gula av all träning. Så, då har jag, vad mycket man ser nu. Jag har... Det här är dagen efter. Jag körde ju diskodans igår. Men, ser ni hur brun jag är? Och jag duschade inte innan diskodansen. För det orkar man ju inte. Men jag kände liksom inte behovet av det. För det luktade inte överdrivet mycket. Och det är ju toppen betyg. Och ni ser nu färgen. Jag har duschat en gång. Alltså efter diskodansen. Men då svettades jag. Och jag ser liksom inga tydliga linjer. Ni bara, så bra ljus. Så jag tycker att, alltså, jag är så positivt överraskad. Däremot, den här sprayen till ansiktet gav ingenting. Ni ser. Men mammoserna till kroppen älskar. Så vi får se lite hur det ser ut kommande dagar, tänker jag. Då blir det dags för den sista delen av den här videon. Och det är då att jag ska testa Illuminating Body Lotion. Och det här är också samma dag som den här videon kommer ut. Så vi får hoppas att det här får, man får färg snabbt. Så här ser det ut nu. Och senast jag... Idag är det onsdag förmiddag. Och jag applicerade ju overnight natten till torsdagen. Så jag är ändå... Alltså har ändå färg fortfarande. Men det försvinner lite fläckigt liksom. I alla fall här under bröstet. Men också jag är typ torr. Här. Men då ska vi se. Creates a soft, natural looking healthy tan. Shimmering body lotion. Så den kommer ut vit. Eller beige. Luktar brunta sol. Vi snålar inte här. Men overall då, om jag ska prata om brunta solerna, så är jag jätteimponerad. Jag är så taggad på att använda instant igen. I och med att man blir verkligen instant tanned. Så den hade jag nog på mig nu, till exempel om dagen såg ut som det gör idag. Ja. Så... Och overnight känns också så himla bra, i och med att den är vit. Jag vill typ testa Kajas igen också och jämföra dem lite mer och se liksom vad som är skillnaden. Och så får ni jättegärna kommentera vilka andra märken ni vill att jag ska testa. Jag tänker att en sån här tar vi inte på liksom hela kroppen, utan vi tar där man har en tröja. Och sådär, över kroppen och lite så. För det är typ så man oftast använder en sån här mousse. Eller mousse? Sån här kräm.
Och ska vi lika gärna testa den här Tinted Day Creamen i färgen ingenting. Och se vad som händer. Ja, vi får hålla se. Klockan är 10:20. Så vi ses igen 2:20. Men hur ljuset kan vara helt annorlunda, det är det. Men så här ser det ut nu. För så här skulle jag nog göra, nu var det inte den här overnight. Men att man sätter på liksom precis innan man skulle lägga sig, bara typ över kroppen. Och så vaknar man upp brun. Så brukar jag göra. Så ja, vi ses snart igen. Så, då är klockan så att man också tar av sig varje scen här. Man bara var rum, alltså så konstig video. Klockan är 10:50. Och jag känner så här, den här måste hinna exportera innan jag åker iväg och så vidare och så vidare. Så vi gör så här då. Summa summarum, det har förmodligen inte hänt någon här. Men jag tycker att Sunny Stores är ett så roligt märke. Det finns hur många olika produkter som helst. Det finns en massa produkter nu jag fortfarande inte har testat. Så det finns ju någonting för er alla. Det finns liksom i olika nyanser. Det finns olika mousskräm. Det finns så mycket. Så, och ja, det är ju väldigt billigt. Nu har jag ju sett alla priser som har flugit in här. Så I totally recommend Instant Tan och Overnight. Det var faktiskt de jag hann testa. Jag tycker båda var svinbra. Och ni såg ju liksom så fin färg, billigt. Så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Så ses vi igen i nästa video.